Välkommen till passionsandakt. Vi läser Markus evangelium och vi har kommit till vecka 4. Medan Jesus ännu talade kom Judas, en av de 12, och med honom en folkhop med svärd och påkar, utsänd från överste prästerna och de skriftlärda och de äldste. Förrädaren hade kommit överens med dem om ett tecken. Den som jag kysser är det. Grip honom och för bort honom under säker bevakning. När han nu kom dit gick han genast fram till Jesus. Rabbi, sade han och kysste honom. Då grep de Jesus och höll fast honom. Men en av dem som stod där drog sitt svärd, slog till mot översteprästens tjänare och högg av honom örat. Då sa Jesus till dem, som mot en rövare har ni gått ut med svärd och påkar för att fängsla mig. Var dag har jag varit med er i templet och undervisat utan att ni har gripit mig. Men skriftens ord skulle gå i uppfyllelse. Alla övergav honom och flydde. En ung man som bara hade ett linneskynke på sig ville följa med Jesus. Honom tog de fast, men han lämnade skynket kvar och sprang sin väg naken. Så lyder det heliga evangeliet. Det här är ju en av de mest berömda scenerna när Judas kommer och förråder Jesus med en kyss. Den här stackars Judas har ju fått utstå både spott och spe genom århundradena, nästan årtusenden. Och det intressanta är att hans motiv har nog förändrats lite, eller människornas tankar om hans motiv. En av mina favoritfilmer till exempel, Jesus Christ Superstar, som ju är en rockmusikal om Jesu liv, gör Judas till en ambivalent person, en person som egentligen vill väl, men det går otroligt fel. Det är rejäla duster mellan Jesus och Judas, när Judas inte riktigt förstår varför inte Jesus gör mer eller på ett annat sätt. Och den besvikelsen kan vi väl alla känna oss igen i, människor med makt och möjlighet, och så gör de inte som man vill. Sedan också har vi själva varit Judas kanske mer vardaglig situation, att vi faktiskt velat väl men det har blivit väldigt fel. Jag tycker det är en väldigt intressant tanke. Jag kom på många berättelser, men jag ska inte säga någon riktig sådan. Men om man summerar olika händelser jag varit med om eller hört om eller sett själv, så har det handlat till exempel om man har, det kan vara involvera skolan eller grannar eller föräldrar när barn har bråkat eller sådär. Om man har velat väl och så har det bara blivit värre för någon part. Och det var absolut inte tanken. För det kan ju vara oerhört svårt att veta allting runt omkring hos alla inblandade människor. Eller kanske nästan mer tvärtom. Det händer nog oftare att man borde lägga sig i. Man borde vilja väl lite oftare. Fast man kanske inte vågar. Man kan inte med. Man vet inte hur det ska gå. Det är inte alldeles enkelt att vara människa. Och det sista som händer i det här korta stycket, vecka 4, det är att Jesus faktiskt ber lärjungarna att inte använda våld. Det står lite olika i de olika evangelierna. Men inte göra motstånd på det fysiska, mänskliga sättet. Just för Jesus egen del så fanns det en plan vad han skulle göra och utstå. Men i det här fallet så ber han inte sina följare att kämpa för honom på det sättet som människan var van vid. Utan lägg ner svärden. Det här måste ske. Vi kommer kämpa på ett annat sätt. Som ni hör så finns det redan lite frågor i min lilla betraktelse. Har du någonsin varit Judas, velat väl och det har gått fel? Eller i värsta fall, så som han har tolkats oftast, har du förrått någon? Faktiskt, av olika skäl, egoistiska skäl. Ja, det kan vara vad som helst. Men det är tur att vi har de här olika karaktärerna. De
de lärjungarna med olika kynne och inställning. Så har vi mer föredömen och också saker och ting vi bör undvika. Välsignelseord från Ajona. Må solens strålar värma dig om dagen. Må månens sken omsluta dig om natten. Må Gud ständigt hålla dig i sin famn. Bevara dig från fruktan. Skydda dig mot skada. Välsigna dig med kärlek. Och skänka dig sin frid. Jag läser också sändningsorden. Gud skapar världen. Och vill att vi ska leva. Gud älskar världen och fyller oss med kärlek. Gud förnyar världen och ger oss en framtid och ett hopp.